Håll er stilla, det här är tråd. Ja, men vad i helvete? Så jag åt, förklara det igen. Som var tidigare idag. En person dödades i dagens bankrån. Två personer är fortfarande på fri. Nu! Men allt ligger i valvet. Men gå, öppna valvet då. Du stannar. Shit. Vi har inte rört larmet. Vad glor du på? Inget. Jag sa vad fan glor du på? Inget! Ring! Han ska vara så kallt. Hade du bara tankat på min sorg hela vägen, i värmen? Du kunde ju bett mig! Idiot! Vad fan kallar du mig? Vad fan kallar du idiot. Mig? Idiot! Ska jag säga det igen kanske va? Idiot, idiot, idiot! Vem fan är det som idioten här? Hade du valt en bank som låg närmare, vi får tänka på att tanka! Shh! Lyssna inte åt mig! Håll käft och lyssna! Ja! Jag skämt snacket. Håll bara käft så kommer vi härifrån på noll tid. Hej, vår bil har gått sönder. Vi måste ta oss hem för att ringa en reparatör. Kan vi åka med dig? Vad fan glor du på? Vad fan glor du på? Fan håller du på med? Och känner du igen oss? Håll käft och sätt dig i bilen. Okej, har ni fått ihop? Ja, inte så värst mycket är jag rädd. Vi vet att flyktbilen övergavs 3 mil ifrån brottsplatsen. Ursäkta Eriksson, jag kommer just med. Tack. Ja, 1,5 mil därifrån så har vi hittat blod efter någonting. Labbet, de säger att det är människoblod. Okej, och sändaren ifrån sedlarna? Ja, signalen visar ju på att sändaren har varit vid blodet. Sen slutar sändaren att röra på sig 3 kilometer därifrån. Jag har skickat ut en man för att kolla upp saken. Och hur länge sedan var det? Ja, det var 2 timmar sedan ungefär. Ja, fick just reda på att de har hittats sändaren i en snödriva här vid Uppbuse. Ja, det betyder att de kan ju vara precis var som helst inom det här området. Det löser sig, Eriksson. Vi hittar dem. Ja, det hoppas jag. Jo, nej. En kopp kaffe kanske kunde få det. Vad gör vi nu då? Hon var tvungen att slå henne. Men hon kände ju igen oss. Hur ska hon kunna känna igen oss? Den gör för fan inga bilder på oss. Idiot. Kalla mig inte idiot. Det är det du är. Vad fan glor du på? Käften han är. Sätt dig. Han sa sätt dig! Thank you.
Hur är det med handen? Du fick in några rejäla slag på henne. Måste gjort ont. Jo, tack för chansen. Förlåt, jag kallade dig idiot förut. Det blev bara lite mycket på en gång. Men det är det ju alltid. Men alltid är det ju någonting som kommer i vägen. Jag vet nu. Ligger låt ett tag. Hon måste bort. Hur blir det av med henne då? Jag vet inte. Förr eller senare kommer jag på något. Snarare senare. Är det där allt vad ledningen har råd med? Ja, nästan. Jag har fått pröjsa hälften själv. Ja, kan du tänka mig det. Förresten, varför har de valt dig till det här? Valde och valde. Mer eller mindre tvingade de att välja mig. Och kände det var dags för mig att röra på mig. Och dessutom vill jag ta fast de jävlarna. Det är ju för fan sjukt. Snart är de ju hjältar bland den yngre generationens kriminella. Men de ser upp till saker som det här. Råna en bank och skjuta en kassörska. Vi kan visa vår avsky. Men gå till vilket jävla ungdomsgäng som helst och de jublar. Visste du att 1994 då dömdes 3 unga människor mellan 15 och 17 för mord eller dråp. Idag så har den siffran 10-dubblats. Och åldern har blivit ett par år yngre. Och det är tack vare såna här jävla idioter. Och fan tar de jävla kriminella satarna. Jo, det är trist. Men det har ju blivit svårare att förhindra de här brotten. Ja, mycket tack vare den organiserade brottsligheten. Ja, ja. Det ska väl inte hindra oss, eller? Nej, men jag... Förlåt, men en kvinna har blivit anmäld försvunnen i området. Det kan vara någonting att gå på. Ja, det är bra, Rickardsson. Tack. Ja, då var det dags igen då. Vet du vilka vi är? Vet du var du är någonstans? Bor du här i trakten? Du kommer få stanna hos oss ett tag, bara så du vet det. Så länge du gör som vi säger så är det lugnt. Förstått? Han också! Han redan fast är det! Hoppas hon är hemma nu. Inte bara kört vilse eller fått punktering eller något. Lyssnar, kom. Ingen av spärrarna har sett om en ensam kvinna köra förbi, kom. Ja, det är uppfattat. Något nytt om adressen, kom. Fastighetsbeteckningen är 175 Västra. Ja, det är uppfattat. Det är klart slut. Man ser inte ljust ut där. Ja, ta det lugnt. Hon har säkert stannat till hos någon granne. Ja, det är många telefonledningar som har blåst ner nu i stormen. Jag tror du verkligen skulle lyckas med det där? Man lurar oss bara en gång. Jag fattar inte varför han håller dig vid liv. Han Tommy. Han har så många sjuka idéer för sig. Sov gott nu och försök inte med något. Fan, behåller henne för. Hon kan komma till nytta. Vad då för nytta? Hon sitter ju bara där. Ser det som en försäkring.
Så fort vi tagit förbi spärrarna så gör vi av med henne. Det lovar jag. Om du lovar för mycket. Kan inte bara lägga av med det här? Jag är trött på att vara på flykt och inte vet om jag blir skjuten av snutjävel nästa dag eller inte. Den där skjuter du får ifrån de brudarna i norr. Käften. Hur gör vi nu då? Om du tar och går den vägen runt så går jag runt där. Okej. Och du släcker inte ficklampan sen. Nej. Bra. Letar du efter tomburkar eller? Det var fan inte roligt. Det kan ligga vad som helst de här vet du. Hon låg i Stockholm igång. Hitta en gubbe, han låg styckmördare i en sån här. Hitta ett huvud vet du. Har du kollat i grillen här då? Skitaskoj. Ser rätt dött ut här va? Ja. Ett 16 till 1.42 kom. 1.16 lyssnar, kom. 1.42 lämnar platsen. Ingen hemma och inga som helst spår på någon aktivitet. Slut kom. Och nu då? Ja, tillbaks till basen. Försöka få sova en stund. Det blir gött det. Vad fan trodde hon att ha tagit vägen då? Nu, jag har funderat. Var inte bättre om vi hela uppbytet nu? Tack för att du talade. Det var klart på året då. Jag vet inte vad jag skulle ta vägen. Nu är stugan vid havet. Vad ska du göra då? Jag vet. Jag ska skaffa mig en flicka och sätta mig i lägenhet till stan. Vart ska du? André! Vad i helvete? Vad är det med dig? Om någonting emot min idé kan väl fan bara säga det. Hjälp. Jag är kidnappad. Du är fan inte klok. Fan håller du på med? Jävla idiot. Du är fan sjuk. Vet du? Sjuk!
Och du har gjort ditt. Håll dig på avstånd. Fan. Käften. Pervo. Men lyssna. Käften. Men fan. Jag tror du var smartare än så. Jag tror du är mer på pannbenet. Jävla idiot. Men jag är ingen jävla idiot. Allt jag ville var att hon... Allt jag ville var att hon skulle försvinna så vi kunde fortsätta utan problem. Problem? Är det ett problem? Va? Kan lika gärna skjuta henne, eller hur? Men skjut henne då. Jag gör det. Men gör det då. Jag gör det! Rickardsson, du kör fram bilen åt mig. Vad är det som händer? Hon har ringt, den efterlysta kvinnan. Det är vad vi tror i alla fall. Hon ringde från en fastighet inte alls långt härifrån. Vi åker nu. Hur fan mådde hon då? Ja, enligt operatören så tog hon samtalet så lät hon skärrad, otydlig i talet. Ja, kvinnan hade sagt hjälp mig och att hon var kidnappad. Ja, sen bröt samtalet. Men vi hann lagra telefonnumret i alla fall. Fan, vilken jävla tur. Jag vill ha dem levande, okej? Tommy måste ha åkt iväg mot spärren i sektor 4. Tillbaks till bilarna! Jag kan vara så dum att kolla tanken. Du är ett jävla otrolig. Hade du haft mer koll på din flickvän så hade du varit fly för fan. Hade du inte. Tommy! Släpp vapnet! Lämnar du mig? Jag hade ingen val. Out of sight, out of mind, out of time to decide. Do we run? Should I hide?
Ja, men släpp upp det för fan!